Why can't this moment last forevermore? Tonight eternity's an open door. No, don't ever stop doing the things you do. Don't go. With every breath I take, I'm breathing you. Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. Going up. Get higher, we're reaching for divinity. Euphoria. Euphoria. We're going up. Vad säger du? William, fan vad du provar tokiga saker ibland. Härligt. Euphoria, Loreen. Mm, vet du vad? Jag älskar att du är så här experimentell. Och du har självförtroendet att göra det. Du, i den här låten så avslöjar du kanske att du inte är en powersångare. Då vet vi lite det. Det är inte liksom det starka. I övrigt, och det märks på refrängen då. I övrigt så visar du också att du är en hypnotisk underhållare. Och att du bjussar. Summa summarum, du bjussar, du testar, du har självförtroende i det. Det är smittsamt, uppskattas av Kronlund. Ja, men bjussar och testar. Men kan det också ha varit så att om du faktiskt hade vågat testa sådana här saker tidigare i tävlingen så hade det här kanske suttit som en smäck. Hade uppskattats. Nu blir det fortfarande... Han försökte en gång, sen gav han upp och gick tillbaka till det säkra. Ja. Det var ett bra försök, William, men så här långt, då måste du verkligen lyfta. Och det gör inte nu. Ja, och jag är jätteledsen, men jag kommer säga så här, du sa att utanför din comfort zone, det känns som att du skickar ut en bungee jump utan lina. Och vad jag menar med det är så här att jag ser inte dig i den här genren. Jag är jätteledsen, jag ser det mer som en riktigt bra musiker som sjunger med känslorna. Här känns bara påklistrat. Ja, därav provar tokiga saker känslan. Men det är lite mysigt. Jag tycker det var nice. Jo, det är härligt. Nu har jag.